I oktober förra året blev Sven-Erik Bucht landsbygdsminister i Stefan Löfvens regering. Det förre kommunalrådet i Haparanda har nu att hantera en rad frågor, däribland jakten. Svensk Jakt mötte nyligen statsrådet hemma i Karungi, mitt i hjärtat av Tornedalen. Ja, det är fantastiskt viktigt att vi bedriver viltvård, och det är ju någonting som jag personligen har svårt med att hinna med, men lite grann hinner jag med. Och jag vet ju att i den svenska jägarkåren finns det många människor som bedriver en fantastisk viltvård, och det är hedervärt. Viltvården är en förutsättning också för jakten, och jag tror att det är någonting som man kunde via viltvården dra också in de unga människorna till jakten. Mm. Hur kan du som minister verka för just viltvården i Sverige? Jag tror att vi allihopa måste tala mer om viltvårdens betydelse. För det är en viktig att tala om den och lyfta fram den i olika sammanhang. Fjälljakten, hur ligger det till med den frågan just nu, undrar säkert många, många jägare. Kommer det bli som före 2007 eller? Det är en jätteviktig fråga, och att vi löser fjälljakten. För det som det har varit de senaste åren är inte bra. Och riksdagen gav ju vid den förra mandatperioden till den förra regeringen ett tillkännagivande att man måste återgå då till så som det var tidigare, före 2007. Och vi jobbar intensivt med den frågan, och exakt i vilken form det blir, men utgångspunkten är för oss att i stort sett så som det såg ut före 2007. Men vi vill också jobba igenom det ordentligt för att det ska bli rättssäkert, så att vi inte ska hamna i massa överklagningsprocesser. Det mår ingen jägare heller bra av. Kan det bli så att svenska jägare får förtur till jakten, eller ortsbefolkningen, redan den här hösten? Jag hoppas att vi kan ha någonting färdigt, men jag törs inte lova det, för att det här gäller att göra det på ett rättssäkert och bra sätt så vi inte hamnar i överklagningsprocesser. Jag vet också att ni har kikat på det finska systemet och Finland som vi har rakt bakom oss här, och ni har också tittat på det danska systemet, hur de hanterar liknande frågor. Vad ser ni där? Finns det något tips därifrån som ni kan ha användning av? Ja, båda de länder, både Finland och Danmark, har ju liknande system som vi hade före 2007. Och de är ju godkända på EU-nivå. Och givetvis tittar vi på deras system också. Och kan vara en blandning av de systemen som man kommer fram till. Men det är lite för tidigt att säga exakt hur idag. Men utgångspunkten för det här arbetet, det är att vi ska återgå till det som var tidigare på ungefär samma sätt. Kan det bli så att svenska jägare får förtur till jakten, eller ortsbefolkningen, redan den här hösten? Jag hoppas att vi kan ha någonting färdigt, men jag törs inte lova det, för att det här gäller att göra det på ett rättssäkert och bra sätt så vi inte hamnar i överklagningsprocesser. Jag vet också att ni har kikat på det finska systemet och Finland som vi har rakt bakom oss här, och ni har också tittat på det danska systemet, hur de hanterar liknande frågor. Vad ser ni där? Finns det något tips därifrån som ni kan ha användning av? Ja, båda de länder, både Finland och Danmark, har ju liknande system som vi hade före 2007. Och de är ju godkända på EU-nivå. Och givetvis tittar vi på deras system också. Och kan vara en blandning av de systemen som man kommer fram till. Men det är lite för tidigt att säga exakt hur idag. Men utgångspunkten för det här arbetet, det är att vi ska återgå till det som var tidigare på ungefär samma sätt. En annan sak som jag vet att ni jobbar med också i departementet är det här med handikappades möjlighet till att jaga. Som det är idag så ser det olika ut beroende på vart man bor i landet. Hur ser du på den frågan? Det är väldigt viktigt att också handikappade och rörelsehindrade kan bedriva jakt. Många jägare kan senare i livet drabbas av den här typen av handikapp, och det innebär ju att om inte de kan bedriva den jakten så får de totalt förändra sitt liv. Men även andra som har handikapp sen tidigare ska kunna komma in. Och här är det lite olika bedömningar från länsstyrelserna kring de här frågorna. Och jag anklagar inte dem för att de har gjort något fel, utan det som är kanske att lagstiftningen är för otydlig, och det ger det då, de här utrymmena. Det här ser vi över, och min ambition är att vi ska också kunna lösa den här problematiken. Mm. Så din hälsning till de rörelsehindrade jägarna där att de ska få en betydligt bättre bedömning framgent.
Ja, det måste, vi måste se nu över den här lagstiftningen, hur den fungerar och hur den är i praktiken. Det ser lite olika ut på de olika ställena där det hanteras. Och då är det vår skyldighet att se över dem. De handikappade ska också ha möjlighet. Måste vi säga att det är mygg här? Nu tänker jag vifta. Jo.